Lotta, sträck på dig. Bättre kroppshållning, lite höftrörelse och en horisontell lugn. Så, just det, för fram. Bra. Jag stod just mitt i livet. Visste inte vilken väg jag skulle gå. Jag hade trott på allt som stod skrivet. Tills den dagen då jag började förstå. Jag har rusat blind på vägen och inte sett mig om åt något annat håll. Och aldrig någonsin sagt att in på stegen. Trott jag hade insett livets innehåll. Som står